Vi rör oss från östra delen av länet till de västra för musikläraren Peter Trumpeter Svensson från Karlshamn har vunnit framtidens musikpris för sitt moderna sätt att lära ut trummor och musik. Priset arrangeras av Riksförbundet Unga Musikanter och Peter tog hem vinsten i kategorin enastående pedagogisk gärning. Det känns ju verkligen helt fantastiskt, men samtidigt så känns det ju som att man får en bekräftelse på att det man har gjort de senaste, ja, jag jobbar mitt 26 år i år på Karlshamns musikskola, och att, ja, dels så har jag ju nu lärt mig själv genom åren, learning by doing, och även att man lär så länge man har elever, det är väldigt, väldigt kul. Det känns som att man faktiskt har gjort någonting, man har ju gjort något rätt bevisligen. Vad har du fått för reaktioner från dina elever? Det är bara positivt jag har bemött mig, och jag har ju förstått att en del är lite stolta då att de har Trumpeter som trumlärare. Det är tydligen